Jag heter som sagt Anja Feldreuter och jag vill säga att jag kommer från Skåne, men jag har blivit akklimatiserad sköte, så det är klart och utrett. Jag har jobbat på Götabiblioteken i cirka 6-7 år och just nu jobbar jag i Mjölby. Och där har jag jobbat i ett år som bibliotekschef. Och jag är här för att prata om ett evenemang eller en vecka som vi hade i Mjölby förra året i april. Nämligen Mjölby tyckfrihetsvecka som ni kanske har hört talas om. Om ni har några frågor så går det bra att vifta till, så är det någon som springer med en mikrofon och så får ni ställa en fråga. Eller så kan ni smsa på det numret, inte det som står där. Eller så kan ni mejla mig efteråt om det är någonting ni kommer på efteråt. Sådär. Varför tyckfrihetsvecka kan man undra då? Jo, som ni känner till så 2016 fyllde offentlighetsprincipen och den första svenska tryckfrihetsförordningen 250 år. Det ville vi uppmärksamma på något sätt. Vi hade också haft en del funderingar kring paragraf 2 i bibliotekslagen. Vad innebär det demokratiska uppdraget? Det var också något som vi funderade på. Så vi bestämde oss i arbetsgruppen i Mjölby att vi skulle ha en tyckfrihetsvecka. Och planeringen gick till som sådan att vi var cirka 5 personer som bildade en arbetsgrupp. Vi bollade idéer, funderade på vad vi skulle göra, vad som kunde vara aktuellt för oss. Och fokus var på att göra veckan aktuell. Jag vet inte hur det är på era bibliotek, men ibland när jag har ordnat evenemang så har jag planerat jättemycket, laddat med fika, tänkt att nu kommer det nog 100 personer och så kommer det 2 personer och de kom egentligen mest för att det var gratis kaffe. Så ville vi inte att det skulle bli, utan vi ville att det skulle vara en vecka som var aktuell, som folk kände var relevant. Och här ser ni programmet så som vi kom fram till det. Vi fick kontakt med Korrens chefredaktör Christer Kustvik, som var ganska nytillträdd då vid tillfället. Han gick med på att ha öppen frågestund på våra bibliotek i Skänninge och Mantorp vid 2 tillfällen under veckan. Han höll också en föreläsning kring journalism och journalistens uppdrag i den här tiden vi lever i. Och vi fick kontakt med Linköpings fristadsförfattare Hossam Al-Musili från Syrien, som kom och höll ett föredrag på huvudbiblioteket i Mjölby. Och vi ordnade ett klotterplank. Vi ställde fram stora papper där folk skulle få skriva vad de ville i princip. Det var inte så många som skrev någonting, så vi skrev dit lite bibblan är bäst och sådär. Det hände inte så mycket med det, så det var uppenbarligen inget bra sätt att locka folk. Vi hade också möjligheten att tillverka såna här pins, ni vet, knappar med egna åsikter. Vi ställde fram lite material och så fick alla som ville gå dit och göra sin egen pin och visa vad de tycker. Och så bestämde vi oss för att ha en utställning om böcker som har varit ifrågasatta genom tiderna, både i Sverige och utomlands. Lite svårt vad man skulle kalla dem, men vi sa att utställningen skulle handla om förbjudna och eller ifrågasatta böcker. Ja, hur gick det då? Som jag sa, det här med att göra sin egen knapp var populärt. Det var många som ville göra det, främst barn tror jag, men även en del vuxna. Klotterplank var inte så populärt. Träffa Korrens Christer Kustvik, ganska populärt. Det är många som tyckte det var trevligt att få en möjlighet att ställa frågor om Korren och tankar kring tidningen och sådär. Och hans föredrag var också ganska populärt. Så. Föredraget med fristadsförfattaren, inte lika populärt, tyvärr.
Det var ett jätteintressant föredrag. Men det var kanske 3-4 personer som kom. Och det som väckte reaktioner då, det var, som ni kanske har hört, utställningen med böcker. Och vi fick många reaktioner, främst i sociala medier, på hur vi hade tänkt. Och det var både positiva och negativa reaktioner. Jag kommer in på det lite mer längre fram. Vad var då vår tanke med utställningen? Jo, vi ville visa på att det finns en ständigt pågående diskussion om vilka böcker som ska finnas eller inte finnas på bibliotek. Känner ni kanske igen? Vi ville visa på, lite som Sofie var inne på, att böcker kan läsas med olika glasögon på olika sätt och olika tider. Vi vill också visa på, som Niklas var inne på tidigare, att diskussionen kring yttrandefrihetens gränser ständigt är aktuellt, även i Sverige. Och vi ville sätta omdiskuterade böcker i ett sammanhang och ifrågasätta dem. För det här är ju böcker som finns i våra samlingar som man kan låna vilken dag som helst utan att någon ifrågasätter det. Och så ska det också vara. Jag vet inte om ni kan läsa där, men det är i alla fall en affisch som stod vid utställningen. Utställning Fritt ord 250 år. Och det står lite kort om tryckfrihetsförordningen. Och att i utställningen kan man läsa om några av de böcker som har varit ifrågasatta eller rent av förbjudna på olika ställen i världen genom tiderna. Och att man gärna fick låna böckerna, och om man saknade någon bok så fick man gärna säga till oss eller skriva en notis på klotterplanket att den här boken borde varit med i utställningen. Vilka böcker fanns då med i utställningen? Jo, vi kunde inte ta med allt, och som ni vet när man jobbar på folkbibliotek så är det ju inte så att man har oceaner av tid för att planera någonting, utan man har ju ganska ofta lite tajt med tid. Och man försöker göra så gott man kan på den tiden. Men vi fick ihop i vår grupp cirka någonting mellan 100 och 200 titlar. Och det var alltifrån Pippi Långstrump som har varit ifrågasatt. Harry Potter, Alice i Underlandet, Galileo Galilei, Kristina Valdén, George Orwell. Många olika böcker. Men de böcker som väckte debatter var ju främst Lilla hjärtat, Mein Kampf, Tintin i Kongo. Men vi försökte som sagt tänka brett och få med så många olika böcker som möjligt. Här har ni en liten bild från utställningen. Som sagt, det var ingen jätteutställning, men det var en liten hörna i bibliotekets vuxenavdelning som avsattes till den här utställningen. Och som ni ser på bilden så fick alla böcker i utställningen varsitt bokmärke. Där vi försökte skriva en liten motivering till varför den här boken var kontroversiell. Och varför man kan läsa den idag. Som på Lilla hjärtat står det till exempel: böckerna om Lilla hjärtat av Stina Wirsén utlöste en våldsam debatt hösten 2012. Figuren beskylldes för att vara rasistisk och tecknades som en karikatyr av mörkhyade. Vissa bibliotek valde att plocka bort boken från hyllorna medan andra valde att ha den kvar. Och då tänker vi att för att kunna ta ställning i den här debatten så måste man ju själv kunna titta i boken. Och därför ska den läsas idag, tänkte vi vara, att för att fundera själv över var du står i debatten. Eller för att det är en väldigt gullig historia. När det gäller Anne Frank, det här är bara två exempel från utställningen, men Anne Franks dagbok förbjöds i Israel på grund av att boken anses främja sionismen. Och varför ska den läsas idag? Jo, för att vi aldrig får glömma de fruktansvärda övergrepp som det judiska folket utsattes för under nazisternas regim. Ja, men reaktioner på utställningen då. På plats i biblioteket var det inte mycket reaktioner.
det var några personer som frågade över varför vi har ställt fram de här böckerna. Och då försökte vi förklara. Och då sa de, okej, då förstår jag. Och sen var det inte mycket mer med det. Däremot som jag sa tidigare, på sociala medier och Facebook så var det starka reaktioner. Och det kan ju vara också att man inte såg hela utställningen i sitt sammanhang. Det blir ju mer fragmentariskt på internet. Kan man läsa här? Jag vet inte om ni ser. Ja, här är i alla fall lite kommentarer som dök upp på Facebook. Jag läser någon så att ni hör. Men vad är detta för trams? Ni skulle kunna fullföljt ert lysande program i övrigt utan att blanda in rasism och nazism som kommer att exkludera människor och göra många ledsna, upprörda och arga. Viktiga frågor för er att lägga till. Till vilka finns biblioteken? Vem känner sig välkommen till er nu? Och vem kommer inte längre känna sig trygg hos er? Och så är det någon annan som har skrivit. Äntligen ett bibliotek som står upp för det fria ordet, öppen diskussion och tar upp kampen mot lättkränkthet som egentligen är en sorts fascism. Bra gjort av Mjölby bibliotek. Alla borde stå upp för det fria ordet, även för lättkränkta svenskar. Sen är någon som har skrivit, skämmes ni som ens jämför de två? Skamligt att ett bibliotek skriver som en skribent på Avpixlat. Mm. Så det här är några av de kommentarer som kom upp. En del kommentarer var riktigt obehagliga och pekade på personer hos oss i arbetsgruppen. De har inte tagit med. Men det är också viktigt att tänka på att det utlöser mycket reaktioner och det kan bli så att enskilda personer hängs ut. Och det är inte roligt. Som jag var inne på, det utlöste många känslor. Både hos de som läste om vår utställning och självklart även hos personalen. Jag försökte som bibliotekschef att ha samlad information till alla i personalen så att alla skulle veta vad som hände. Även de som inte var med i den här arbetsgruppen för veckan. Och vi bestämde att ha en röst utåt och det var jag. För om alla ger sig in och svarar på kommentarer på Facebook så kan det bli lite rörigt på vem som har sagt vad och man har sagt olika saker och sådär. Men det var självklart inte så att resten av personalen inte fick uttala sig. Men de var inte tvungna om de inte ville. Och jag pratade lite med kommunens informatör. Och frågade hur vi ska hantera det här. Och för oss var det här en jättestor händelse. Men för kommunen i sig var det liksom en liten stormigt vattenglas. De har varit med om så mycket med. Men ett tips jag fick var att själva ta kontakt med pressen. För att berätta vår sida av saken. Och det gjorde jag. Och då fick vi möjlighet, eller jag möjlighet, att skriva en debattartikel på SVT Opinion och förklara varför vi ställer ut de här böckerna. Och vår tanke var ju, som jag sa tidigare, att för att kunna ta ställning för eller emot en åsikt så måste våra besökare få ta del av källan i ocensurerad form. Därav att våra bibliotek även tillhandahåller böcker med tveksamt innehåll. Det är en del av folkbibliotekens inte alltid enkla demokratiuppdrag. Hur tänkte vi efteråt då? Vi kunde vara tydligare med vår avsikt redan från början. Det är klart att man hade kunnat missuppfatta saker i alla fall. Men vi skulle kunna vara lite tydligare med vad du menade. Vi funderade också kring det här med att olika kanaler kräver olika kommunikationsstrategier. Man kanske inte ska gå ut på samma sätt på Facebook som man gör i biblioteksrummet. Eller i en annons eller på något annat sätt.
Men vi tycker, eller jag tycker i alla fall fortfarande att det här är ett viktigt ämne och att det är något vi måste diskutera vidare. En sak vi funderade på var det här att biblioteken är vana vid att få positiv kritik nästan alltid. Och det är roligt, men gör vi saker därför att vi vill ha positiv feedback eller gör vi dem för att det är vårt uppdrag? Det tänker jag är en viktig fråga att fundera vidare kring. Sen är det flera andra bibliotek som har hört av sig och velat ta del av utställningen. Och där har vi varit lite dåliga med att dokumentera. Vi borde ha sparat alla de här bokmärkena som vi satte i böcker. Vi borde ha sparat en lista över vilka böcker vi hade med på utställningen. Men det gjorde vi tyvärr inte. Sen tänkte vi att vi behöver diskutera det här vidare. Vad är vårt uppdrag? Tänker vi samma där? Hur skiljer vi vårt uppdrag från våra åsikter? Går det att göra det alltid? Går det att göra det ibland? Hur tänker vi där? Om ni skulle göra om det här nu då, idag, vad är det största förändringen om ni skulle ändra någonting som ni skulle göra i så fall? Nu svarar jag utifrån vad jag tänker. Det är möjligt att de andra i personalgruppen tänker annorlunda. Men jag tänker att det här var en jätteviktig vecka. Så vi skulle inte vilja ha, eller jag skulle inte vilja ha den ogjord. Däremot, ja, men, som jag sa, vi skulle kunna varit lite tydligare med vår avsikt redan från början. Och varit lite mer beredda på att det här kommer orsaka känslostormar. För vi blev lite förvånade över intensiteten, kan jag känna. Mm. Och en annan fråga jag tänkte på. Har ni märkt någon skillnad hos besökarna efteråt? Jag kan inte säga att vi har gjort det. Nu tittar jag lite på er som jobbar i Mjölby. Skakar på huvudet. Nej, inte direkt. För det var inte så mycket på plats. Det var i och för sig någon vecka efter vi hade tagit ner utställningen. För den var bara uppe en vecka. Så var det några som kom in och frågade om de kunde få titta på den. Men då var den ju borta. Det är väl det enda. Hur gjorde ni urvalet av böcker? Där satt vi tillsammans och bollade i det. Vi försökte få med en del barnböcker. Mm. Vi försökte få med en del böcker som har varit förbjudna eller undanplockade i andra länder. Som vi kanske här tycker är lite löjlig. Liksom. Mm. Ja, men Harry Potter, varför? Så. Och så försökte vi få med en del vuxenböcker, historiska böcker, nutida böcker. Så vi försökte få med från så många olika genrer som möjligt. Fler frågor till Anja. Här framme har vi en fråga. I bokurvalet så var det ju väldigt mycket rasism i det som har kritiserats starkt på Facebook och så. Men den bilden som vi såg förut från USA, då var det väldigt mycket sex som var problematiska. Hur så det ut i er utställning? Var det mycket böcker som var liksom begränsade på grund av sexinnehållet, eller var det bara rasism och nazism? Ja, det är en bra fråga. De böcker som har lyfts fram och blivit diskuterade utifrån vår utställning har ju varit rasistiska böcker. Men i utställningen i sig så var det ju många andra böcker med, men det är ju de som har väckt störst känslostormar, så att säga. Böcker om med sex eller så här. Nej, det är ingen som har reagerat på det på samma sätt. Vi hade en bilderbok med till exempel som handlade om två samkönade pingviner som skaffar barn. Och det är liksom ingen som reagerar av det. Så jag tänker att det kanske inte är en lika stor fråga i Sverige, utan att just rasismfrågan är väldigt stor i Sverige nu. Och det är klart, det är ju aktuellt på många sätt. Och det rör upp många känslor. Fler frågor. Medan ni funderar på fler frågor så kanske några av er också har googlat på Anne Frank och varför den har varit förbjuden. Är det någon superbibliotekarie som har fått fram någonting? Jag var inne och tittade på. Det finns ju någonting som heter Banned Books på ALA, American Library Association.
De har haft det sedan 1990. Och Anne Frank är med där och har varit föremål för klagomål vid 6 tillfällen, stod det. Och då inte på grund av dess innehåll eller för att det skapade mardrömmar hos den som läser, utan därför att det på någon passage står om hennes utveckling till kvinna. De var i 14-årsåldern. Och därför så anses den då olämplig. Sen stod det också att Hisbollah i Libanon har försökt att få den förbjuden, men inte lyckats. Okay. Sen kommer jag inte längre. Okay. Men det finns lite intressant att läsa om, alltså varför man ser här hur det kan skilja sig från kultur till kultur också. Vad som man kan bli kränkt av. Så. Vi har fått in några sms som fortsätter jättegärna att skicka. Här kommer en synpunkt. Vi tog bort pekböckerna om Lilla hjärtat av Vichén på Ekholmens bibliotek efter önskemål av en mamma med adopterad dotter som blev illa berörd. Någon som vill kommentera det eller vill utveckla det ifrån Ekholmen? Ja, det är jag som tog bort böckerna efter den här mammans upprepade synpunkter. Det var ju inte med samma när hon sa det första gången som jag gjorde det, men det var i samma veva som det här stod mycket i medierna. Och hon är en väldigt återkommande kund hos oss, så det är nästan hennes stammisbibliotek. Så jag hade dem inne på arbetsrummet jättemånga år, men ingen har frågat efter dem, så nu har jag kastat dem. Jag tänkte, jag kanske skulle ha sparat en i alla fall, men alla åkte ner i soptunnan. Hur kändes det? Ja, just då gjorde det inget, för vi höll på att städa till arbetsrummet, så vi behövde plats i hyllorna. Men nu ångrar jag mig lite, jag kanske skulle ha sparat någon. Och jag tänker att det är ju inget hot mot demokratin att just de här böckerna inte finns i Ekholmen. Då har ni funderat på, passar det i vårt bibliotek? Och kommit fram till att nej, det gör det inte. Men de finns ju på andra bibliotek, och ifall det är någon som vill låna dem så är det ju jättelätt genom Götabiblioteken. Ja. Och det är alltid som du säger lite svårt när det är böcker som riktar sig mot barn, därför barn inte har den kritiska förmågan som vuxna har. Så där måste man fundera på vad som passar bäst just i ens eget bibliotek. Micke, vet du vad det är? Den film baserad på Neil Gaimans bok om en dotter som känner sig bortglömd av sina föräldrar, som lever sitt lyckliga liv i sitt nya hus, och sen hittar hon en dörr till en annan värld där föräldrarna tar hand om henne så väl tills de sticker ut ögonen på henne. Ja, ni förstår grejen. Den är ganska hemsk men väldigt, väldigt välskriven. Och då blir frågan, det är bara för att filmen här var otäckt, men boken... Den har vi inte fått några synpunkter på, om den var otäck också då, tänker jag. Jag gillar ju den boken väldigt mycket och lånade hem filmen och så den med min 11-åring för några veckor sedan. Och hon tyckte inte att den var så otäck. Däremot är det ganska stor skillnad på boken och filmen. Filmen är nästan så att den drar åt det psykedeliska hållet bitvis. Den är väldigt snyggt gjord. Hur var det med Julia Caesar? Hade ni henne med här i samlingen? Ja, den fanns med också. Nu kommer jag inte ihåg exakt hur vi formulerade oss kring just den. Men det är också en bok som har varit omdebatterad. Och jag tänker att det kan vara bättre att stöta på en sådan bok i en utställning om ifrågasatta böcker. Där det står ett bokmärke, den här boken är ifrågasatt. Än att man hittar den ute på faktahyllan och bara tänker, ja, men det här är en faktabok, och så går man hem och läser den. Det är väl så vi har tänkt när vi har lyft fram de här böckerna, som i sig naturligtvis inte är böcker vi tipsar om i vanliga fall, vill jag säga. För det var ju någon som frågade det också, är det här böcker ni brukar tipsa om? Och det tror jag inte att bibliotekarierna Mjölby brukar göra i vanliga fall. Det kanske man gör med vissa. Pippi Långstrump. Ja. Jo, ja, Pippi Långstrump kanske. Precis. Ja. Men just Julius Caesar hade vi ju en debatt om för, vad kan det vara, 1,5 år sedan.
när media uppmärksammade att den fanns på vissa bibliotek, bland Götabiblioteken, men inte på andra. Och då var det viktigt också, bibliotekscheferna hade möte och diskuterade det här också. Och då slog vi fast det, att det är viktigt att just för att man ska kunna gå till de historiska källorna och kunna undersöka och skaffa sin egen uppfattning, så kan det vara bra att man ändå tillhandahåller vissa böcker satta i sitt sammanhang. Men när vi tittade igenom såg vi att det fanns faktafel och annat där. Men att vi ändå kan försvara att vi har vissa ifrågasatta titlar på biblioteken. Och sen behöver de inte finnas på alla biblioteken heller. Ja. Jag tänker att det är också en styrka med Götabiblioteken. Mm. Att alla behöver ju inte ha alla böcker. Utan finns de på några ställen så kan man ju beställa dem ifall det är så att någon vill läsa dem. Mm. Och sen kan man som sagt vara samarbeta och vara med i debatten också. Ja. Jag kommer ihåg, just när det gäller Julia Caesar så var det en debatt på Biblist när den boken kom. Det var ju ganska många år sedan nu. Men då var det en debatt, ska den här boken finnas på bibliotek? Ska vi fjärrlåna den till folk som frågar? Hur ställer vi oss? Och då vet jag att det var någon bibliotekarie som menade att nej, den här boken ska inte finnas på bibliotek. Och absolut, han hade ju anledningar. Det är ju ingen särskilt trevlig bok. Men han själv hade fjärrlånat den från ett annat bibliotek för att läsa den och kunna bedöma bokens innehåll. Men han menade inte att besökarna på hans bibliotek skulle få fjärrlåna den. För de hade inte... De skulle inte kunna reflektera och komma fram till att det var en dålig bok. Jag tänker att det handlar också mycket om vad vi har för syn på våra medmänniskor och våra besökare. Tänker vi att de som kommer till oss kan läsa och bilda sig en egen uppfattning? Eller tänker vi att vi måste se till liksom, skona dem från saker som de inte kommer kunna hantera? Det är också ett inlägg i debatten. Mm. Och en av de frågorna som Niklas hade upp också. Tillgång till, inte att vara hindrad ifrån. Sen får man ju komma ihåg också att här kommer ju också frågan om barns rättigheter in ibland. Därför att barn kan behöva ha ett högre skyddsbehov i vissa sammanhang. Så att det finns många olika faktorer att väga in här. Absolut. Men det är också det som Sofie pratade om, att det handlar om vilka värderingar har vi. Mm. Och hur ser vi på andra människor och vilket bemötande har vi också. Och absolut, som du säger Kerstin, det måste man ju förhålla sig på olika sätt när det handlar om barn eller när det handlar om vuxna. Det var ju också en fråga som dök upp på Facebook om de här barnböckerna som fanns med i utställningen, om de var boktips till barn. Och nej, det här var en utställning som var på vuxenavdelningen för vuxna. Det fanns med en del barnböcker, men det var inte riktat till barn. Mm. Fler frågor, annars messa gärna in. Tack så jättemycket Anja för att du delgav din erfarenhet.